Hej och varmt välkommen till utbildningen Själv och medledarskap. Jag heter Therese Binchim och jag kommer hålla i dagen. Målet är att du som kommer ska öka din självinsikt. Målet är att du ska kunna ta med dig det här hem och bidra till organisationens ökad effektivitet. Du kommer kunna använda det här som HR i teamarbete, i konflikthantering, kommunikation generellt. Du kommer kunna använda när det gäller karriärutveckling för medarbetarna. Och du kommer kunna använda till ledar- och chefsutveckling. Men vi kommer börja med dig som allt annat. Du kommer kunna öka självinsikten genom att få fatt på vad du föredrar i olika dimensioner. Vi kommer prata energi. Och du kommer få träna också såklart. Vi kommer i energidimensionen zooma in på vad som ger energi snarare än tar när det gäller dig. Information, samma sak. Vad är enkelt för dig när det gäller information att ta till dig? Och vad är inte enkelt? Beslutsfattande, hur föredrar du att fatta beslut och vad innebär det i din verklighet? Din yttre värld, hur du förhåller dig till din omvärld, det kommer vi också jobba med. Vad är det där som ger energi? Verktygen du får med dig är konkret och anpassade till organisationens utveckling, så där kommer du direkt kunna börja arbeta med dina medarbetare, med cheferna och ledningen. Så när är detta då? Jo, men det är ju redan nu i maj. Gå in på www.sverigeshrförening.se. Klicka in dig på utbildningar. Här ser du själv och medledarskap och datumen i fråga är 29 maj i Göteborg, 30 maj i Stockholm. Jag hoppas att vi ses. Varmt välkommen!